har ju alltid pratat om att göra om mamma och pappas bröllopsresa. Kära älskade familj, vi ska till Sydtyrolen. Ja! La, la, la. Ta för er allt vad ni kan. Roffa år. Lämna ingenting. Hej. Jag måste hitta min drömtjej. Oh la la. Vem är det där? Ta det lugnt nu, Karin. Du behöver inte köra så fort. Det är ju fri fart på autobahn. Ja, på autobahn, ja. För blöt. För torr. Sune, där kommer du få fan för vet du. Karl Sune Rudolf Andersson. Du är bara för mycket. Utvägen! Hallå! Jag vet inte vad som hände. Jag har hittat en kompis. Han är jätterolig och han är jätteduktig på att klättra. Jag ska bara slappna av och njuta. Nu tar vi och skålar. Skål allihopa. Rudolf!